Måndag morgon och här står jag tillsammans med Vivica Stolt, grundare av Vivica Stolt Kommunikation. En person som har funnits med oss på Hero Hub Uppsala ända från start faktiskt. Det ska bli jättekul att sätta mig och prata lite tillsammans med dig. Det ska du verkligen. Ja. Ja, det ser jag fram emot. Ja, vi går och sätter oss. Ja, det gör vi. Härligt Vivica. Kul att sitta ner en stund tillsammans med dig. Mm. Du har ju faktiskt varit med oss ända från början. Roligt nog måste jag säga. Vi kände inte varandra innan, men nu har vi fått vara tillsammans ganska länge. Berätta om dig och din verksamhet. Vad gör du för någonting? Mm. Jag heter Vivica Stolt och jag är kommunikatör sedan ungefär 20 år tillbaka. Och det är det mitt företag gör. Jag hjälper andra företag med kommunikation. Och det kan vara då kommunikationsstrategier. Det hjälper företaget att nå sina mål med hjälp av kommunikation. Att man vet vad man ska säga, när man ska säga något och till ens målgrupp. Så att man når ut med sitt budskap helt enkelt. Jag har lång erfarenhet av att jobba med presskontakter och pressmeddelanden och ja, allt som rör press. Och även har jag hållit i några utbildningar i hur man skriver och formulerar budskap och även hur man filmar med mobilen. Mm. Just det. Och det har vi fått tagit del av här faktiskt. Du har haft en workshop här, det var, vilket var jättebra. Ja, det var det. Men jag tänker så här Vivica, du tillhör ju en utav de kvinnor som faktiskt tog det där hoppet. Du hade en anställning, en ganska trygg anställning i en organisation. Och du bestämde dig ändå för att koppla dig loss från en anställning, en trygg anställning, till att bli egen. Mm. Vad var det som gjorde att du vågade ta det där klivet? Jag hade väl faktiskt gått och funderat i några år på att starta eget. Jag tyckte att det skulle vara roligt, utmanande. Och i mitt dåvarande jobb så kom jag i kontakt med många enmansföretagare eller entreprenörer som drev och funderade på att ja, men det där skulle väl vara kul. Och sen var det lite olika saker som gjorde att dagen var kommen. Turligt nog så hade jag en kund. Så att det var väl egentligen det som gjorde att jag vågade ta det här steget. Att jag hoppade inte ut i det tomma inte så att säga. Utan att jag visste att, att jag på en gång kunde jobba med en kund och att det sen skulle lösa sig. Och det har det gjort. Mm. Och ditt medlemskap nu då här på Hero Hub, på vilket sätt tycker du att det hjälper dig som entreprenör och företagare? Jag skulle säga att det är väl egentligen framförallt på tre områden. Först är det kunskap, att de utbildningarna som Hero Hub erbjuder och de här business lounge och writers lounge och att det finns en guru här och det är ju precis det man behöver som företagare, att den tillgången finns här. På plats, det är ju jättesmidigt och jättebra. Man lär sig hela tiden nya saker och man vet vad man kan fråga också. Det finns alltid någon att fråga här om man får svar. Sen är det nätverket, communityn. De andra medlemmarna som finns här. Och det i sin tur skapar ju också kunder. Och det är ju det man behöver i sin verksamhet. Så för mig är det kunskap, nätverket och kunderna i förlängningen som Hero Hub ger mig. Och de här, vad ska man säga, det är nästan som man kan kalla dem ibland för kollegor egentligen. För att det finns människor där fast man är ensam så att säga. Ja. Har du kunnat bygga nya relationer, nya samarbeten med några av de här personerna också eller? Ja, det har jag kunnat göra. Och genom bekantas bekanta och jag har också kunnat hjälpa till och vidareförmedla kontakter. Så det är ju åt båda håll, man både får och man ger. Jättekul att höra. Tusen tack, Vivica. Tack själv. Ja.